Att segla över Biscaya. Som att dansa med en riktigt ilsken partner på ett väldigt halt dansgolv. Här möts Atlanten och Europas kuster i en ständig kraftmätning och det sägs att de som klarar av den här resan får en hedersplats i sjöfararnas inofficiella Hall of Fame. Men misströsta inte. Med rätt mix av skicklighet, tur och en gnutta humor kan du inte bara överleva, du kan faktiskt ha riktigt kul på vägen. För om du kan hantera Biscaya, ja då kan du segla var som helst. Hur är Biscayabukten? Nu finns det ingen återvändo. Jag höll på mig. Ja hörni, då håller vi på och förbereda oss inför att korsa Biscayabukten. Vi påbörjar våran segling imorgon, så just nu är det små förberedelser. Vi tycker att vi är ganska redo, men vi städar och fixar och kollar motor och jag ska laga lite matlådor. Det är rätt skönt att slippa laga mat ifall det blir mycket vågor och sådär. Jag har också handlat massa baguetter och croissanter och chokladcroissanter så att vi har på vår översegling. Vi kommer sakna Frankrike och deras bagerier. Jag höll på att leta som 17 i morse för ett bra bageri. Jag är ju rena vischan. Vi måste ha gått för långt. Fan vad jag är törstig. Men så var allting liksom slut överallt och så jag strosade runt där. Men till slut så hittade jag det, så blev jag jätteglad. Hallå! Jag hittade peppet på dig! Så det känns superbra. Vi är redo. Imorgon bitti sticker vi i förmodligen ganska så mycket vind. Och sen så kommer det sakta dö ut lite grann. Men det beryktade Biscayabukten händer imorgon. Biscaya skulle bli vår dittills längsta segling med Lyra. Den rutt vi hade planerat var ungefär 350 sjömil och borde ta oss ungefär 3 dygn. Biscaya är känd för att snabbt kunna bjuda på tuffa förhållanden, så det var viktigt för oss att känna oss så förberedda som möjligt. Vi gick igenom motor, elsystem, städade och lagade matlådor. När vi var klara med allt bestämde vi oss för att åka redan samma kväll för att få ett så bra väderfönster som möjligt. Ja, vi har alltså stuckit iväg nu då. Nu finns det ingen återvändo. Nu är det bara... Vi valde det här fönstret och så är det. Det regnar en del, vilket är lite jobbigt, men det kommer och går. Så vi hoppas att vi inte ska få allt för mycket regn på oss i natt. Blåser runt 15 knop, byar upp till 20. Och det är enligt prognosen, så att det känns ju bra. Och sen så hoppas vi att vi ska kunna behålla den här vinden då, i alla fall hela dagen imorgon. Så att ja, det är väl bara allt väl så här länge. Hur är Biscayabukten? Hur ger det mig?
har vi gjort ungefär 100 distans av Biscaya. Och hittills, det var en ganska tuff start får vi väl säga. Natten var besvärlig. Mycket vågor, mycket vind. Leo var en riktig trooper som tog i princip hela natten. Vi var båda vakna fram till ungefär klockan 2. Då vi höll på att greja med en massa skit. Och sen så har Leo, ja, han fick vara vaken helt enkelt för att hålla ordning på skutan här. Men har nu fått sig en liten välförtjänt sömn nu på morgonen istället. Vi får se, det tutar på bra ändå. Vi gör 8 knop ungefär. Och vi hoppas att vågorna ska lugna ner sig lite grann. För det är väl de som är besvärligast. Men i övrigt går det väl bra. Vi har fått lite besök av delfiner men inte hunnit filma dem. De har varit snabba de små rackarna. Så att vi ska väl ta och käka lite lunch här och ja, hoppas att det fortsätter gå så här bra. Vädret var på vår sida även om vågorna var besvärliga. Men det är här, mitt i allt det stora, som tankarna kommer. Vi är bara en liten del i något mycket större. Man är omgiven av oändliga vidder av hav utan andra båtar i sikte. Och vi tänkte också på vad som kunde lura under ytan. Vi hoppades framförallt att vi skulle slippa stöta på späckhuggare som på Biscaya har slagit sönder roder på båtar och lämnat dem ensamma på havet utan styrning. Vi gör inte så mycket här ombord. Vi äter och vi sover. Vi tittar ut på havet och vi lyssnar på väldigt mycket dokumentärer. Det blåser 20 knop ungefär och vågorna är väldigt all over the place kan man väl säga. Så det är lite besvärligt. Men det ska också komma ett stiltjebälte som jag kan oroa mig lite för. Det här tar vi oss ändå framåt på. Så det är skönt. Men det ska bli väldigt skönt att komma fram också. Tack. Jag vet inte om det finns valar här. Det får man googla det sen. Ja, det måste vi googla. Men den såg ju Den var ju extremt... fucking huge. Och fy fan. Alltså jag är så skakig hela... Ja. Oh my god. Vi såg precis den största valen var det inte, men det var en helt enorm val precis bakom båten och jag skakar, herregud, jag höll på att bajsa på mig. Jag trodde, eller först man blir rädd för att det är späckhuggare. Så att Leo tog rodret ifall att de skulle ha attackerat oss. Men det var bara en val stor bakom båten som uppandades. Ser du den igen?
Ja, först kändes det ju som att den var på väg. Det var ju det som var läskigt. Rakt mot. Den var på väg rakt mot oss. Efter idogt googlande i efterhand har vi kommit fram till att det var en sillval vi såg. Föreställ dig ett djur stort som en långtradare. Eller nej förresten, en hel rad med bussar. Det är sillvalen det. De kan bli upp mot 24 meter långa och är därmed världens näst största djur, endast överträffad av sin kusin blåvalen. De kan väga upp mot 80 ton och det är som att ha 10 elefanter på undervattensfest. Precis som namnet antyder äter sillvalen småfisk och plankton. Och var kan man få syn på den här giganten? Jo, bland annat i Biscayabukten. De här imponerande valarna glider fram här varje år. Och tro mig, den här synen är någonting vi sent kommer glömma. Ute på det öppna havet, mitt ute på Biscaya, omgiven av oändliga mängder vatten, insåg vi återigen hur små vi är. Varje våg, varje vindpust påminner om naturens enorma kraft. Naturen var dock på vår sida när månen lyste starkt och gav oss ett vackert silversken om nätterna.
Dag 2 på Biscaya då. Natten var väldigt... det var brist på vind i natt. Så att vi fick åka motor hela natten. Och det var lite stökigt för att vågorna från dagen innan låg ju kvar. Så att vi kastades runt en hel del i liksom både de här stora atlantdyningarna och de gamla vindvågorna. Så att det var ganska så gungigt hela kvällen och natten. Men nu är det däremot väldigt mycket bättre. Nu ligger ju atlantdyningen kvar, men den är ju inga större problem nu när det har kommit lite vind. Så att nu kan vi åka på här igen och hoppas vara framme tidigt imorgon bitti. Runt 6 kanske. Hoppas att det är ljust när vi kommer fram i alla fall. Så att ja, vi får se vad dagen har att erbjuda här. Negativa med att vi stack på kvällen blir ju att vi får 3 nätter ute till havs. Men jag tror ändå att det här blev en mycket bättre timing. Vi slapp det där riktigt stora stiltjebältet vi hade fått i nästan ett helt dygn annars. Nu hade vi ju natten. Men förhoppningsvis så har vi den här vinden hela vägen fram nu. Och då blev ju timingen riktigt bra. Trots 3 nätter så tror jag ändå att vi valde rätt med att sticka på kvällen. Sista kvällen på Biscaya och det har blivit lite stökigare igen. Det blåser 20-25 knop och ganska höga, stabbiga vågor nu när vi börjar närma oss land. Så det känns lite sådär. Vi har tagit 2 rev i Storen och 2 rev i Genuan. Och ja, enligt vår plotter här så ska vi vara framme om 6 timmar. Om det fortsätter hålla sig så här, men vi kan ju hoppas lite på att det dör ner lite grann. Det är lite väl stökigt här ute just nu. Men ja,
Annars så har det väl gått bra Biscaya. Bara hålla tummarna att vi fortsätter över mållinjen också. Till slut blev även en revad Genoa för mycket och vi fick för första gången riktig glädje av vår lilla kuttefock. Ja, framme i A Coruña i Spanien. Varmt och gott och vi har sovit i 12 timmar tror jag nästan. Vi kom fram, eller vi ankrade vid 2 i natt kanske och sov in på förmiddagen får man väl säga. Nu håller vi på och fixar och donar och städar upp. Det blev rätt saltigt överallt. Vi fick ju smaka på nästan varenda väderförhållande där ute på Biscaya. Så att det har kommit in saltvatten och vi ska försöka röja undan så gott vi kan. Och känslan här efter att få byta lakan känns väldigt skönt. Så att det ska vi hålla på och greja med här nu och sen tänkte vi sticka in i hamnen imorgon så att vi ligger kvar här på Svaj och kan sola och bada lite kanske också. Så att i nästa avsnitt så blir det väl A Coruña tänker jag. Så haka gärna på oss då igen. Tack snälla för att ni har tittat. Hoppas ni har gillat det här avsnittet. Vi ses snart. Ha det bra. Hej då!